he's a mutant human hybrid? Får oväntade konsekvenser. The lab cannot identify the metal, so it might not even be terrestrial. You're telling me about brain surgery? Really cool brain surgery. One of your sons will die. That is impossible. House, tisdag klockan 9 i TV4. Minns ni gaygalan? Hej alla homosar! Nu har gayvärlden återigen lagt sina åtråvärda röster. Ta ingen skit! För att belöna 2007 års filmer, artister, politiker och mycket, mycket mer. Vi lever i ett samhälle som ger oss oändligt mycket större. Tolerans, värdighet, acceptans och jämställdhet än bara för några år sedan. QX Gaygala 2008, torsdag klockan 8, TV4. Mats har en hektisk vecka med övningskörning. Titta i backspegeln. Besök hos kompisen Micke på sjukhuset och biobesök med Linda. Det är du på bild. Men går ju på. Sen måste ju den nya lägenheten målas och fixas till. Går inte på backspegeln. Vill du ha en grön också? Tobbe hjälper till med smakråd på färg. Jag tycker grönt är fint. Nu kan du rätta hoppan. I en annan del av Köping. Söndag 8:30 i TV4. Linda, Mats, Micke och Tobbe är tillbaka. I söndag så var det premiär för den andra delen av I en annan del av Köping. På söndag så är det dags för andra avsnittet. Då får vi veta hur det går med Mats körkort. Och så handlar det om lite svartsjukesnack bland annat. 8:30 söndagar är tiden att komma ihåg. Här och nu är det kvällsöppet med Ekdal. Kvällsöppet med Lennart Ekdal och Alex Schulman. Hallå där, mycket välkomna till Kvällsöppet som alltså har så många tittare numera så vi kör direkt en helt ny säsong denna vår och det är jag väldigt glad för. Vårt huvudämne denna afton är följande. Tjejer tar väl lite mer seriöst, så de har noga förhållanden och killar är väl lite mer så här, ligger lite så här på fester och så här. Nej men nu tror jag mer sex lite mer. Bara en grej man gör, det är inte, behöver inte alltid koppla till kärlek och skaffa barn och så, utan det är bara någonting man gör för skojs skull, liksom, eller vad man säger. Sex är skoj, det kan det vara, och sexualvanorna hos våra ungdomar har förändrats ganska kraftigt. Vi har en fråga på nätet om ungdomarnas sexualsyn förvrängs av all porr de tittar på. Det kan ni gå in och svara på, det är väldigt ett par tusen faktiskt som har svarat redan. Hur står det till med din sexualsyn, Alex? Den är sund. Den är sund. Grumlig. Ja. Ja. Känns det kul att vara här? Ja, det är jättekul och spännande. En vecka sedan hade jag Akelius här, det vet du. Och skrivbordet borta, jag har fått en ny stol, en designad stol. Ja. Väldigt, väldigt, väldigt snygg. Så jag känner mig verkligen tillfreds. Och du ska göra lite nedslag, spana lite trender och... Ja, och ibland och kanske komma med någon typ av synpunkt på vad som sägs här. Du bestämmer såklart, men jag kanske kommer lite instick man får. Och sen tänker jag läxa upp Alex rejält i slutet av programmet, bara så du vet det. Okej. Vi börjar med en dagspuck som vi säger som vanligt. Regeringen la idag fram nytt förslag till nytt betygssystem. 5 godkända betyg från A till E där A naturligtvis är toppbetyget och ett betyg F som står för underkänt. Jan Björklund som är flitig gäst här för övrigt. Betygsfrågorna ofta i fokus. Är det bra nu då? Är det slutgiltiga betygsförslaget vi har sett idag? Det vet jag inte, men jag tycker att det är för få steg idag. Och det är ju därför vi lägger fram det här förslaget. Alltså jag tycker att det ska löna sig för elever att vara flitiga i skolan. Och med fler steg så är det så att man uppmuntrar ansträngning. För att fler elever kommer att känna det mödan värt att anstränga sig lite extra för att höja sitt betyg. Och det vill jag uppmuntra att elever anstränger sig. Mm. Rosanna, om vi kort bortser från din principiella syn på betyg. Ligger det någonting i att det är rätt bra med fler steg? Alltså jag tror inte att vi kommer att få några exakta betyg oavsett om vi har 3 steg eller 7 steg eller 10 steg. Jag tror att även med Björklunds betygsförslag så kommer vi att hitta de här starka sen eller svaga ben. Precis som det var när jag själv gick i skolan hade 5-gradigt betygssystem. Mm. Så hade man även där plus plus och minus och så vidare. Men dagens är lite trubbigt kan jag tycka som förälder. Alltså det är frågan, det som jag tycker att man ändå måste ställa sig frågan är vad ska betygen tjäna för syfte?
Är det att nå ökade kunskaper, då vet vi att det finns inga sådana belägg, utan det som ökar kunskaperna i skolan och för eleverna, det är framförallt bra lärare, men också förväntningarna på eleverna, positiva förväntningar på eleverna. Det spelar inte så stor roll betygen. Jag tror de har flera syften. Ett syfte är faktiskt att vi vet, och jag tror man kan få rätt många ungdomar i salongen här ikväll. Man kan nog, jag tror de flesta kan vittna om att när man får betyg så anstränger man sig och skärper man sig lite extra. Det är en aspekt på det. Sen är det också att det är väldigt viktigt att föräldrar och eleven själv också får en väldigt tydlig information. Och det är ju skälet för att vi vill också börja med betyg ett par år tidigare än idag. Att man ska också redan från mellanstadiet, från årskurs 6, ska föräldrarna få reda på, har eleverna nått målen eller inte? Men det finns ju faktiskt inga belägg för det som Jan Björklund säger nu, utan det som har visat sig i forskning, och ganska enad forskning faktiskt, visar att vi har den ena gruppen som kanske misslyckas och får ett dåligt betyg. Får man det gång på gång så lägger man till slut av. Sen har vi den andra kategorin som känner att ja, men nu är jag ganska nöjd med mitt VG eller MVG. Jag behöver inte lära mig mer. Jag har själv mött de eleverna när jag jobbat i skolan. Ja, jag fick mitt VG i tyskan. Det räcker för att jag ska kunna komma in. Jaha, men vadå? Läser du inte tyska för att du faktiskt vill lära dig tyskan? Jag tror du har alltså rätt att man... I grunden så går man ju i skolan för att lära sig för livet. Men vi funkar som vi människor, och så funkade vi själva när vi gick i skolan också. Att är det något som är betygsatt, om man har ett prov eller läxförhör och man ska få ett betyg i något, så skärper man sig lite extra. Och det är en aspekt på betyg som jag inte tycker man ska förneka, utan de har också ett incitament att kämpa och jobba lite mer än vad man annars skulle göra. Det här ska ni sjösätta 2010 ungefär. 2010 är det nytt val, det kan mycket väl bli regeringsskifte. Vad händer då med era betygsplaner? Den frågan får ju ställas till min motdebattör som väl då tar över mitt jobb kanske, om det skulle bli regeringsskifte. Utan det är ju, jag kan ta ansvar för vad den här regeringen gör. Jag kommer att försöka sträva efter att få en bred överenskommelse i riksdagen. Och de kan påverka det här rätt mycket, det är inte klart? Det är inte klart. Att vi ska ha betyg, att vi ska ha tidigare betyg och fler steg, det är klart. Men däremot detaljerna i det här, vill man medverka i det så är jag helt beredd att lyssna, naturligtvis. Men vill man inte, utan man vill gå till val på att driva upp det, så kan ju jag inte göra någonting åt det. Utan då får ju väljarna ta ställning på valdagen 2010. En fråga till er båda. Är du beredd att gå en väg där du släpper något på fixeringen vid betyg? Är du beredd att gå en väg där du faktiskt släpper något av rädslan för betygen? Så finns det en förutsättning för er att faktiskt närma er varann? Alltså för mig nu får ni konstruktiva krav på er, som ni märker. För mig handlar det om att ändå diskutera utifrån vad ska betygen tjäna för syfte? Och idag så är det ett sorterande och en disciplinär... Men det här sorterandet är väl inget att hymla med? Nej, men det är de syftena som finns. Men det finns inget syfte om att man faktiskt ökar kunskapen. Och där menar jag på att får vi fler lärare, det kan hjälpa till att öka kunskapen. Och jag tycker ändå att skolan ska handla om kunskaper, inte bara att mäta för mätandets skull. Vi har sett att det går inflation i betygen idag, för det handlar mer och mer om pengar. Så att jag tycker att det vi skulle kunna göra det är att börja se utanför de här ramarna. För att det har alldeles för länge varit på något sätt så starkt ihopkopplat. Skola måste man ha betyg. Försöka tänka utanför de där ramarna, att vad kan vi hitta på istället som kan användas som urval för gymnasieval eller högre utbildning? Vi låter Jan svara på det. Jag är helt beredd att lyssna på alla kloka synpunkter som kommer fram i den här processen nu. Jag räknar med att riksdagen ska kunna fatta beslut senare under 2008. Men för mig är det inga problem om det tar ett tag att diskutera frågan. Men det är klart att Vänsterpartiet, med all respekt, ni vill avskaffa betygen helt och hållet. Och vi vill ha mer betyg, så alla förstår ju att det är en bit att gå om vi ska hitta varandra. Men avslutningsvis så konstaterar jag att du har en konstruktiv attityd. Och den här marschen in mot någon sorts mitt är inte helt omöjlig. Nej. Vare sig för dig eller för Rosanna. Det är säkert inte, men jag tycker man ska vara realist. Jag vill liksom inte stå som utbildningsminister och inbilla alla att det troliga är att vi når en överenskommelse. För den här frågan, vi står väldigt långt ifrån varandra. Men det vore ju himla bra. Det vore väldigt bra. Men det är olyckligt 2010 om vi ska börja från scratch igen. Ja, men samtidigt så vill jag väl säga att i en demokrati så spelar det roll hur människor röstar på valdagen. Och det måste det få göra. Och det gör det för skolpolitik. Det är jättebra om vi blir överens. Men samtidigt så det är därför vi har en demokrati. Rekommendation till er båda. Ni kanske borde prata lite med varandra tidigare. Absolut, det gör vi alltid. Vi återkommer i frågan. Alex, hur ser du på det här med betyg? Jag vet inte, jag håller med Janne. Det är klart att det är en sporre att få betyg. Jag hade grymma betyg, 4 och 7. På en 10-gradig skala, eller?
kolla medlöparna här i publiken skrattar. Nej, det var det inte. Nej, det var, nej, men jag är rätt nöjd med det alltså. De betygen räckte ju i alla fall till att lärare skriva hyggligt och till att utveckla en, ja, ett bloggande. Jaha. Som har spritt sig ganska, ja, mycket och som ju personifierar dig rätt mycket i debatten och som gör att rätt många tycker rätt illa om dig. Ja, det stämmer. Och några tycker hyggligt om dig. Var står du någonstans i den här soppan? Det kan jag tyvärr inte avslöja. Nej, okay, just nu. Nej, men okay, du kan få några program på det. Okay. Du, ja, lämplighetsmässigt, ja, så fick du då, jag har ju då fått exploatera den här djungeln lite. Ja, och då tänkte jag att det passade ganska bra att då börja då med just bloggar eftersom jag kan det ämnet ganska bra. Och det som är intressant med bloggar, det är att om man liksom kollar på USA så är det mycket politikerbloggar och sådär som har stor träffyta och som är så här, de är angelägna. I Sverige så är det en helt annan historia. Rulla bandet. Det här är Magnus Uggla, han är artist men också bloggare. Han har en av Sveriges absolut största bloggar. Bra blogg, fiffigt skriven och rent språkmässigt håller den ganska hög nivå. Tror ni bara inte att Magnus Uggla är någon typisk bloggare? Han är alldeles för gammal för det. På bloggportalen, som är en sajt som sammanställer de största bloggarna i Sverige, har de en topplista och på den här topplistan så är 7 av 10 bloggar modebloggar. Oftast från 16, 17, 18-åriga tjejer. Magnus, läser du de här bloggarna? Inte jag heller. Men det gör däremot ungdomarna själva. 1 miljon ungdomar går varje vecka in och läser modebloggar på nätet. Och det här kan man säga är deras första möte med det svenska språket. För att det här är inte kids som läser DN eller kollar på Fokus när de dricker kaffe till Sturegallerian. Utan det här är alltså bloggarna som är deras enda referensram när det gäller det skrivna språket. Och det här är en väldigt spännande värld. Jag ska liveblogga hela dagen. Jag sitter med datorn i knät. Bah! Då undrar man ju såklart, vad betyder bah? Ja! Vad är ga? Jo, du går på stan, du ser ett snygg blus i ett skyltfönster. Du tänker ga, alltså den vill jag ha. Uff, det är nästan äckligt att den var för dyr för att köpa. För annars använder man gärna ordet yeah. Det var ingen snygg den här blusen. Arg. Det är en typ av frustration över att ett plagg kanske tagit slut. Om man säger att man får en craving, då är ens behov av kläder så starkt att det tar över, det blir fysiskt. Man bara vill ha det. Ännu värre, monster craving. Man sticker monster craving och då blir man helt galen. Man bara vill köpa, köpa, köpa. Nej, men jag tycker väl att bloggarna och modebloggarna är liksom tillåter mycket hitta på ord. Om det inte finns några ord så gör man ett eget. Liksom. Och det är lite, det är roligt. Det är väl så språket utvecklas och nya ord föds. Man tar engelska ord som fabulous. Mm. Och sen så ändrar man om det också till svenska så det blir fabby eller... Aha. Ja, men jag brukar skriva det råfab och sånt där. Ja, råfab. Ja. Och då vet man ju vad det är för någonting. Mm. Det är någonting i dödläcket liksom. Ja. Eller? Eller som man sa på 30-talet när det var ung. Uttalet bara på det här arg. Ja. Arg, hur är det? Du ska vara, du betonar R-et lite för mycket. Du måste säga arg. Alltså arg. Alltså som ett, ja, litet morr. Tänk dig ett vilt djur på savannen som liksom inte får skon. Arg. Eka, kan du köra det? Arg. Prova. Ah, ja, bra. Även väldigt, väldigt bra. Menar du att man tvingas lära sig de här orden? Jag tror att för det är nämligen så otroligt många personer som läser bloggarna att och då, de här är de människorna som skapar språket imorgon. Så att om 5 år så kommer vi kunna, så måste vi lära oss uff och ga och arg. Hur länge kommer modet att hålla det här greppet? 7 av 10? Nej, jag tror att modet tappar greppet om några år. 10 år sedan var det en musikjournalister och nu är det mode. Och fan vet vem, vad som blir nästa steg, men det är inte mode i alla fall. 6. Kanske. Det vore härligt. Det vore härligt. Vi ska in på reklam nu hörni. Sen blir det just sex och sexvanor bland ungdomar. Grupp 6, analsex. Hur vanligt är det egentligen? Ses om en stund. Ursäkta mig! Men visste ni att 90% av alla villainbrotten går till så här enkelt? Nu vet ni det! Byt till våra nya säkerhetsfönster och spara upp till 20 000 kronor. Läs mer på säkraditthus.se.
Simo ute med sin nya CD. 11 låtar för hela familjen. I butik nu. Med en resultatförbättring på över 47%. Och det är den bästa vinstmarginalen vi har gjort på 10 år. Och det ser bara känns ut att inte riktigt bra. Förlåt? Det känns inte riktigt bra alls, faktiskt. Proviva fruktdryck. Finns i 9 goda smaker. And the band played waltz in Matilda. Johnny Logan, The Irish Connection. Johnny Logan har spelat in ett album med de mest kända och omtyckta irländska folksångerna. Musik man blir glad av. Johnny Logan, The Irish Connection. Finns ute nu. Du skulle aldrig diska i en smutsig diskho, så varför diska i en smutsig diskmaskin? Fett och kalk bildas med tiden på diskmaskinens vitala delar. Finish-maskinen löser upp fettet mycket effektivare än konkurrenterna. En renare diskmaskin ger renare disk. Finish-maskinrengöring. Hej, det är jag igen. Har ni bytt till God El än? Ni vet, elbolaget som skänker till välgörenhet. God El. Spara pengar och gör en god gärning. God El sköter hela bytesprocessen åt dig. Gå in på godel.se. Har du fått problem med fotsvamp? Mm. Använd nya Terbinafin Ratiofarm. Innehåller samma effektiva svampmedel som Lamisil, men till ett betydligt lägre pris. Jag kan se tillbaka på ett liv av högst tveksamma beslut. Jag har generat mig, hamnat i prekära situationer och sällan eller aldrig sett hälsan i främsta rummet. Den kommande generationen har det mer förspänt när det kommer till att fatta kloka beslut. Nu får man nämligen frukt eller grönt med varje Happy Meal. Och man kan också få det enligt tallriksmodellen. Det är lätt att välja rätt. Ett år har gått på stationen och Anna Pihl är tillbaka. Du vill kissa på Anna Pihl? Hon har lige överstått sin prövotid att bli fastansatt. Ni har en likvidering. Han har fullt kvinna. Nu tvingas hon ta tag i en brutalare brottslighet. Och allt mer närgångna kollegor. Nej. Vill du gifta dig med mig? Säsongstart för Anna Pihl, måndag klockan 8 i TV4. Men nu ska det alltså handla om ungdomars sexualvanor som enligt samstämmiga bedömare, får man väl ändå säga, har förändrats väldigt kraftigt. Vi har en fråga på nätet just nu, tv4.se, huruvida den ökade porren förvränger ungdomarnas sexualsyn. 2500 har svarat redan faktiskt och 65% svarar ja på den här frågan, 25% svarar nej och 10 vet inte. Linn som jobbar som sexolog svarar på frågor från alla möjliga, ja, även ungdomar. Om vi först kommenterar kort, 65% anser att porrexponeringen i någon mening faktiskt påverkar och förvränger sexualsynen. Håller du med om det? Jag håller med om det och jag blir absolut inte förvånad över att siffran är så pass hög. Jag var faktiskt på en föreläsning för ett par år sedan där barnombudsmannen just hade gjort en undersökning bland tonåringar, flickor och pojkar mellan 13 och 17 år. Där flickorna till nästan dryga 70% får sin information kring sex och samlevnad från kvällstidningarnas frågespalter och pojkarna i motsvarande ålder gruppering får det via internet och pornografi. Mm. Och den ekvationen säger sig själv att när en pojke möter flicka så blir det ofta lite problem. Mm. För man har väldigt olika syn på det här. Du berättade för mig när vi talades vidare att du råkade avlyssna, ska vi säga, ett samtal i tunnelbanan här om kvällen som rätt väl illustrerar det här lite
ändrade klimatet. Kan du berätta vad du hörde? Mm. Det ska jag göra, och innan jag gör det så skulle jag vilja varna känsliga tittare för det grova språk som faktiskt utväxlades mellan de här fyra tonåringarna. Vad var de, 16? 17? De var 16 år skulle jag tippa. Mm. 16-17 någonting sånt. Inte berusade. De hade ett samtal, fyra vänner emellan. Det var tre svenska tjejer och en utländsk kille. Och killen var ihop med en av tjejerna, satt och höll henne i handen. Och då frågar den här ena tjejen då killen, har du knullat henne i röven? Frågar hon honom, och då säger han att nej, det har jag inte, men du kan fråga min tjej här. Och då griper den andra tjejkompisen in och säger det, nej, men är du rädd för att få skit på kuken? Så började samtalet. Sen fortsatte det med att den andra tjejen sa, du, hörde du förresten, XX fick sätta på en tjej i helgen och han fick ta struptag samtidigt som de knullade. Det var nästan som en våldtäkt. Fan vad coolt. Och jag var chockad när jag hörde det här samtalet. Och kände... du har ändå hört rätt mycket, läst rätt mycket. Ja, jo, men jag är ju lite luttrad i alla fall. Så att, men jag blev väldigt beklämd, ska jag väl säga. Mm. Och oroad över att de här 16-åringarna faktiskt har den här typen av konversation, och även om mycket kan vara snack och så, att inte allt behöver realiseras, så gjorde det ont någonstans inuti mig. Jag hörde kan fråga dig, Caroline, du och dina kompisar går på Vallentuna gymnasium i tvåan och trean. Ja. Vad säger du om ett sånt här snack som Linn refererar? Ja, alltså jag tror att det stämmer nog mycket väl att det har utspelat sig. Ni tycker inte att det här är så farligt, eller? Jo, jag tycker det var väldigt grova ord som man använde. Och jag tycker inte att ungdomar ska diskutera så överhuvudtaget. Nej. Hur diskuterar ni då? Om ni får bestämma själva. Kanske under lite mer ordnade... Något mer sofistikerat. Ja. Vad säger du, Jocke? Ja, det brukar inte vara så grova ord precis. Nej. Det ja. Det är inte så grova ord helt enkelt. Det brukar vara mer, ja, som Karol säger. Men ni känner igen tonen, ja, i någon? Ja, jag har hört 12-åringar som fula i mun, så det... Ja. Man hör det överallt, men inte så jätteofta, inte vad jag kan höra. Men har det blivit ett råare? Ni har ju så att säga inget att jämföra med bakåt, men ni kanske har äldre kamrater och syskon. Tror ni att det sexuella klimatet bland 16, 17, 18-åringar som ni själva, att det har blivit lite råare, lite tuffare? Ja, det tror jag. Du nickar, Alexandra. Ja. Jag tror mer så att språket har väl blivit annorlunda också. Att man, om man går bak till våra föräldrar, att de kanske skulle reagera wow på det här, och vi andra kanske skulle tycka att det är väldigt hårda ord, men ändå inte reagera, utan det är mer för att chocka, tror jag. Mm. Chocka sin omgivning. Men ni är lite mer härdade sådär. Ni, ja, ni kan ta det rätt mycket. Förmodligen. Ja. Vi är väl vana med det. Jag kan fråga dig, Maria, som jobbar på RFSU, sexuell upplysning. Du håller i frågelådan där, vet jag. Där ni ju får in frågor från ungdomar, alla möjliga. Har du märkt någonting när det gäller ton, klimat, förändringar? Nej, alltså det jag märker framförallt är att man är konkretare när det gäller frågor kring sexualitet. Att man inte skriver om så mycket i ord, utan att man vågar vara mer direkt i språket. Och det är ju positivt i sig, eftersom det... Direkt i språket? Ja, alltså att man kan det betyda det som Linn berättade? Ja, så uttrycker man sig inte i frågan till mig. Utan oftast handlar det om att man beskriver konkreta sexuella handlingar precis så som de är. Mm. Och det tycker jag är en bra utveckling, att man kan vara tydlig vad det är det handlar om och vad vill man beskriva för någonting. Den beskrivningen som Linn har, den möter inte jag i mitt arbete. Nej. Det är inte på det sättet man uttrycker sig där. Har du mött det här, Eva? Du jobbar ju i likhet med Linn med mycket att svara på frågor, så här, men från ett psykologperspektiv. Ja, och jag tycker att det är alldeles förfärligt. Jag anser alldeles förfärligt att ungdomar idag nästan går tillbaka till 1600-talets Descartes uppdelning av kropp och själ, där man alltså inte låter de normala fina intoningar, känslor finnas med, som har med förtjusning, intresse och lugn och glädje att göra. Mm. Utan att det snarare, tror jag i alla fall, i många fall handlar om att ungdomar ställer upp
av skräck och rädsla för att inte räcka till. Att man får begår våld mot sig själv och sina känslor för att kunna vara en i gänget, för att kunna vara en av de här som är med. Och man skryter om, eller man kan ju också givetvis låtsas och skryta om. Och jag tror att det på sikt, eller jag vet att det på sikt kan bli en dålig själsligt klimat hos de här personerna som kan få konsekvenser långt upp i livet, så att säga, om man då lär sig att dela upp kropp och själ och lägga sig själv på entreprenad. Alltså tillåta en objektifiering av sig själv. Mm. Ja, men jag tycker det är skillnad. En sak är ju om man gör saker och ting mot sin vilja. En annan sak är ju att skilja kärlek och sexualitet. Det gör ju människor är fullt nöjda med det och inte far illa av det. Så det är viktigt att man, vad är det vi pratar om? Är det att kärlek och sexualitet är skilt åt för en del människor? Då måste vi acceptera. Människor trivs också med det. Mm. Alltså, jag är inte så övertygad om att människor trivs egentligen med det. För jag är övertygad om att, från mitt perspektiv som psykoterapeut framförallt, att i den stunden, alltså vi människor skiljer oss från djuren, att vi har sex som njutning också, inte bara för reproduktion. Jag har djur också. Och det handlar väldigt mycket om att kunna komma någon nära, kunna släppa, alltså känna tillit, trust, så att säga, trygghet på något sätt. Och är det då så att man liksom tar bort väldigt mycket känslor och stoppar undan och lite så här och säger du får göra vad du vill med dig själv, så liksom självet eller hjärnan hänger och dinglar, så mitt själsliv hänger och dinglar därför att jag hänger med de trender, de helt kokosextekniker som ibland kommer upp, så jag är övertygad om att det får konsekvenser i själen för många, många år framöver, och jag tycker inte att det är bra. Mikaela, det här som Eva berättade, det är väl ungefär det som du vänder emot i en krönika bland annat. Jag tror att du formulerade i stil med att mitt begär har blivit besudlat av det här snacket om att det skulle vara kommersiella krafter som har tagit över vår sexualitet och sådär. Kan du förklara vad du menade? Alltså det jag menade och anledningen till att jag sitter här var att jag skrev en krönika där jag menade att förfasar man sig över vad man ser att ungdomar gör idag, så kan man vända sig till de gamla pornograferna och läsa vad folk gjorde på 1600- och 1700-talet. Det är ju inte så att analsex och gruppsex och sex utan kärlek är någonting som har uppstått i vår tid eller på grund av pornografin, utan jag tror vi får vara lite mer nyanserade än så. Men har det inte krupit ner i åldrarna? Det vet jag inte. Det kan jag inte svara på. Det kanske du kan svara på. Ja, så man samlagsdebuterar inte tidigare idag. Det finns ingen undersökning. Nej, som men jag tänkte det. Just den här typen av gruppsex, analsex. Det är begreppet alltså, knullkompis som florerar till exempel. Ja, det står väl begrepp. Ändå för en sexualitet som är frikopplad från absolut. Känslorna rätt mycket som absolut. Eva var inne på. Det är ett nytt begrepp, men det är ju inte en ny företeelse. Att ha sex med vänner och utan någon starkare förbindelse, det har funnits under en lång, lång tidsperiod. Mm. Så det är inget nytt, men man pratar ju om det som om det vore någonting nytt. Hanna, vad frågar de yngre tjejerna? Du jobbar på Veckorevyn som ju vänder sig till tjejer vadå, mellan 16 och 25 och sånt där, va? Mm. Vad frågar de om? De frågar allt möjligt, men de visar på ett väldigt stort intresse för att utforska sin sexualitet. Och de visar på en nyfikenhet som jag i det stora ser som väldigt positiv. Jag får väldigt sällan frågor om måste jag ställa upp på det här och jag vill inte, ska jag och måste man, är det här normalt? Utan det är liksom en nyfikenhet, en positiv inställning för det mesta. Mm. Sen är jag övertygad om att det här existerar och det är jättehemskt verkligen. Men jag tror inte att det är en majoritet. Men förlåt, för kort. Det är såklart så att ungdomarna inte ställer i frågelådor och ser den här typen av jargongfrågor, eller hur? De använder ju ett annat språk då. Därför som ditt samtal som du hörde är så intressant, för att där är det som i deras skyddade verkstad lite grann. Och då använder man den här typen av jobbiga ord, jobbiga liksom så här, formuleringar. Och då blir det så här sex som en hobby och sex som en så här cool grej liksom. Har du satt henne liksom? Och det kan säkert ni där uppe också, eller hur? Instämma i att det går mycket, mycket sånt snack ibland, så här. Har ni legat, så här? Tog hon den tvåan och sånt där? Eller hur? Om jag bara får respondera lite grann när jag har suttit och lyssnat här, så tänker jag att absolut det här med att kunna särskilja sex och djupare känslor. Jag menar, så länge man är nöjd och tycker att det är okej, så då är det ju helt okej tycker jag. Men det som tänker på att du säger, Eva, det handlar ju om det här när man gör våld på sig själv. När man faktiskt går in i sexuella handlingar där man känner av olika anledningar. Om det är massmediala krav eller krav från kompisar eller
påtryckningar som gör att man faktiskt begår handlingar mot sig själv som man sen inte har kontroll över och som du också säger sätter spår. Mm. Och det tycker jag att jag möter. Vi kan väl höra bara vad ni säger, Caroline, Alexandra och gänget. Alltså, finns det en press, tycker ni, att vissa grejer ska man ha gjort eller testat eller... Man säger, Jocke, du nickar. Ja, innan så här då, när man precis skaffat tjej och sådär, helt nyligen. Då får man den här pressen på sig, har ni haft sex än? Och då blir det så... Det är kompisarna som frågar? Ja, det är kompisarna, har ni haft sex än? Sen, ja. Nej. Är det det första de frågar? Ja, det är de första. Okej. Okay. Har ni haft... Va? Har ni haft sex än? Ja, det är lite mer personligt nu. Okay, sorry. Men det kommer hela tiden och sen när man väl har gjort det då kommer det mer på frågor. Vad har du gjort liksom? Mm. Vad kommer du göra? Vad menar de rent tekniskt, ja, så att säga? Precis. Så det, metoden blir väldigt intressant i någon mening? Ja. Ungefär. Och hur känner du då? Liksom, en gullig tjej som du är med och sen frågar polarna liksom, i vilket hål satte du på en ungefär? Alltså, känns inte det lite trist sådär? Jo, faktiskt, men jag hör inte du så... kanske är likadan mot dina polare som träffar sig? Ja, kanske inte så grotesk i munnen. Har du satt på en röd? Du är lite finare än dina polare. Jag är lite finare. Okej. Mm. Vad säger du, Caroline? Hur känner ni tjejer inför ett sånt här läge? Jag tror nog att killar är lite mer grova i mun mot varandra än vad tjejer är. Men tjejer är nog nyfiknare fast på ett annat sätt. Men ni ställer samma frågor men formulerar dem lite smartare. Ja, vi är ju som sagt lite smartare. Ja, och det är du. Men hur frågar du då? Nej, men... Om din tjejkompis har träffat en kille så vet du att de hade en myskväll hemma. Och så här, hur formulerar du då? Ja, alltså är det en nära vän så är jag väl rätt på sak. Ganska liksom. Bra, ja. Ja, hur går det? Ja. Fungerar det? Och hur går det underförstått? Har ni gjort det? Ja. Vi tänker lite längre än vad killar gör. Så vi men skapar inte det här en förväntan på er att ni verkligen måste nästan? Att det är något konstigt om man träffar en ny kille eller tjej och sen kanske det går en månad om man inte gjort det än. Jag tror att den där pressen ligger lite mer på killar. Speciellt om man träffat någon nyligen. Mm. För jag tror ändå att tjejer har lite av det här fina kvar. Att jag vill inte ha något horykte efter mig. Fast killar, det är lite mer... Ja, men det är coolt. Mm. Jag har varit med flera. Men jag gjorde det jättesnabbt. Mm. Alltså en viktig grej i det här är ju porren. Ja. Som har blivit väldigt lättillgänglig via internet och allting. Det är kanske en fråga till er tjejer framförallt. Känner ni att killarna kommer, har tittat på porr, har vissa förväntningar om hur det här ska ske? Hur ni ska bete er? Jag tror att killar som kollar mycket på porr, jag tror att de flesta killar kollar på porr för det första. Du tror att de gör det? Ja, det tror jag. Ja. Det är så himla lättillgängligt. Alltså det är bara att gå in på Google och skriva liksom porrfilm så får du... Rätt många resultat. Ja. Det är bara att prova. Men det gör inte ni då, ni tjejer? Jag tror vi är lite mer lugna med det där. Vad säger du, Alexandra? Ja, alltså jag håller med Caroline, fast ändå tycker jag att det är lite tabu med det här. För jag tror att det är nästan lika många tjejer som kollar på porr. Ja. Fast tjejer, det är inte lika accepterbart om tjejer gör det. Mm. Då är det kanske är lite olika skäl? Eller? Jo, men alltså, det är mer så här om man gör det med en partner. Mm. Då är det mer okej. Men gör man det kanske själv, som en hobby, då kanske folk börjar höja på ögonbrynen och tänka, vad håller hon på med? Vad tycker ni om det ni ser då? Ja, alltså... Vad tycker ni om porr? Ja. Hur tycker ni att det skildras mellan man och kvinna? Jag tycker väl att det är ganska kvinnoförnedrande, måste jag säga. För alltså, det är ganska kvinnoförnedrande. Det ser ju inte ut så. Alltså, många små killar som kollar på porr får ju den liksom, synen på att ja, men så ska man göra. Men fattar killarna att det kanske inte funkar så här riktigt i verkliga livet? Ja, de... Linn och Eva, vad säger ni? Det jag tänker är att det är väldigt många ungdomar och det tar tid innan man blir en liksom vuxen person. Det blir man egentligen först när man är 24, 25, 26 år gammal. Och faktum är att alla erfarenheter man gör blir någon form av minnesreff i vår hjärna och i vår känslomässiga intoning.
Och gör man då saker därför man tror att man alla andra gör på det här sättet, eller man gör det som jag sa tidigare av skräck för att det inte räcka till, inte vara tillräckligt duglig. Mm. Man gör det kanske när man har ångest. Många sexmissbrukare, porrmissbrukare gör det för att de har ångest över någonting som de inte kan få ur sig. Så blir det liksom en ersättning att antingen masturbera eller göra det så när man tittar på porr. Så blir det någon slags... Det blir ett ensamskap och det blir inte en dualism, alltså i relation till en annan person. Du bygger inte på någon slags relation. Och du kan då heller inte lära dig hur du ska kunna kalibrera din känslor. Vilka känslor det är som du ska njuta för. Du ska inte njuta när du har ångest och har sex. Du ska njuta när du känner dig glad, mm. nyfiken och liksom lättad. Mm. Nej, men det är två ord som dyker upp i mitt huvud nu när vi sitter och har den här diskussionen. Ja. Och det är gräns och det är integritet. Mm. Och det är någonting med att gränserna tycker jag har suddats ut och flyttats fram. Och någonting med den här förmågan, den individuella förmågan att värna sin integritet. Det här med att man delar med sig, jag menar visst, en nära vänner, man liksom har en förtrolighet väninner emellan eller kompisar emellan. Mm. Och så har det ju alltid varit och så ska det vara. Men det är någonting av att faktiskt exponera någonting som skulle kunna vara mer personligt och... Alltså, vårda det. Maria, vad säger du alltså, om man ser porren som sexualupplysning? Funkar den som sexualupplysning? Det är ju inte någon... Alltså, man använder det ju för att inspireras, för att skaffa kunskap och se hur... Vad tycker tjejer om, vad tycker killar om? Mm. Men alltså, sexualundervisningen i skolan är ju en källa som de flesta anger som en källa till kunskap. Liksom internet. Mm. De flesta ungdomar säger ju att sexualupplysningen är kass. Ja, de vill ha mer helt enkelt. Det funkar inte. Absolut, de vill ha mer. Men det finns... Det är något som... det kanske är svårt för skolan att anpassa sexualundervisning till vårt nya pornografiska klimat, så att säga. Mm. Ja, det är ju viktigt att man får tillfälle i skolan att diskutera de frågor som man har. Mm. Har man frågor som hör hemma i pornografin så är det också sånt som man måste få tillfälle att diskutera. Men det finns någonting här som jag tycker är viktigt att säga, och det är att... Jag tycker att det är positivt att det finns en sexuell mångfald idag. Att man får en större möjlighet att välja sina liv. Och den press som man kan känna att testa olika saker kan också vara en möjlighet att hitta rätt, så att säga. Därför att faktiskt så är det den sexuella praktik som i min frågelåda beskrivs som mest problematisk är vaginalsexet. Och det är något som man aldrig problematiserar. Mm. För det beskrivs som det naturliga sexet. Men det är faktiskt där de flesta... tjejer, så att säga, det fortsätter de att göra trots att de inte njuter av det. Alex? Så att man kan inte göra enkla sanningar. Mm. Apropå pornografi på internet och så där, det finns säkert mycket hemskt där och så där, men jag är rätt övertygad om att just den här, att det finns så mycket filmer och framförallt amatörfilmer och så där, där man får se att alla har inte jättepenisar och så där. Och jag tror att det här kan vara väldigt så här, betryggande för folk som inte har så mycket erfarenhet att liksom se de här alltså vanliga människor som ligger på en säng med en jättedålig kamera som har sex med varandra. Mm. Jag tror att det kan vara så här härlig grej liksom. Kan de så kan vi på något sätt. Därför att de ser att de är ju inte så snygga. Nej, och inte så välutrustade. Exakt, och inga det ökar självförtroendet helt exakt, enkelt. Exakt, det har jag erfarenhet av. Jag vill bara fråga er tre, det har utkristalliserats lite grann två läger. Det där ju Linn och Eva är lite oroliga för frikopplandet av känslor. Från sexualiteten. Och ni tre tycks inte alls vara särskilt bekymrade för det. Det är väl en riktig tolkning? Ja, alltså jag tycker att, som killen på filmen här sa först, att man har sex på skoj. För skojs skull. Och det behöver ju inte nödvändigtvis vara något negativt. Nej. För sex ska ju vara skoj. Tänk om man inte är bekväm med hela tvåsamheten. Tänk om man inte vill leva i ett förhållande. Eller man kanske inte är redo för ett förhållande. Men man kanske är redo för sex. Man vill utforska sin sexualitet. Ska man inte få göra det då? Sen måste jag bara reagera på det du som horrykte. Att det är ju precis lika hemskt som att man ställer upp på någonting som man inte vill för att passa in. Att man känner att man måste säga nej tack. Jag kan inte utforska min sexualitet för då kanske jag blir en hora. Det är väl precis lika hemskt. Och att tjejer inte får... Det är större tabu för tjejer att kolla på porr. Men om man vill det... Så har man inte samma rätt det till det som tjej. Det ska Eva få svara på efter reklamen. Då ska vi också ta upp det här med sexmissbruket som nämndes. Så häng kvar. Sveriges dokumentärkanal TV4 Fakta. Närvarande. Utforskande. Engagerande. It is our time.
to rise again to secure our future. TV4 Fakta i verkligheten. Du vet säkert att vegetabiliska oljor från raps- och solrosfrön är bra. De innehåller omättat fett samt omega-3 och 6. Därför fyller vi varje bytta besäll med en blandning av vegetabiliska oljor. För dig som älskar ditt hjärta. Du och jag kan skapa historia. Det är egentligen bara att ringa ett samtal. För 100 år sedan bestämde sig ett antal personer med dåvarande prins Gustav i spetsen att med alla till buds stående medel utrota den då största folkdödaren, tuberkulosen. Och man lyckades tack vare det svenska folkets stöd. Idag är hjärt-kärlsjukdomarna det största hotet mot vår hälsa och dödar mer än hälften av alla svenskar. Faktiskt dubbelt så många som dör i cancer. Visste du att varje kvart drabbas någon? Varje timma dör någon i hjärtattack? Hjärtsjukdomarna ska besegras. Och det är bråttom nu. Ring in din gåva. Många framsteg har gjorts genom åren. Tack vare dina gåvor. 1958 gjordes världens första pacemaker-operation här i Sverige. 1970, den första bypassoperationen, idag räddas 3000 fler till livet jämfört med för 15 år sedan. Med mer forskning kan fler liv räddas. Forskarna säger att de har idéerna, att de kan lösa gåtorna. Det behövs bara mer tid och mer pengar. Om 10 år ska dödligheten i hjärtattack halveras. Jag har i alla fall bestämt mig. Jag vill vara med och ändra på det här. Jag ger några hundralappar till Hjärt-Lungfonden. Det kan faktiskt du också göra. Lyft luren nu och ring in din gåva till 0200 89 1900. För utan dig så blir det ingen forskning. Hjärtsjukdomarna ska besegras. Ring Hjärt-Lungfonden 0200 89 1900. Din gåva gör skillnad. Ring nu. Har du fått problem med fotsvamp? Mm. Använd nya Terbinafin Ratiofarm. Innehåller samma effektiva svampmedel som Lamisil, men till ett betydligt lägre pris. DVD-serien Svenskarnas egen historia. Uppmärksammad och omtyckt. Som med privata filmer och unikt arkivmaterial visar Sveriges historia under hela 1900-talet. Upplevd och berättad av det svenska folket. Med en resultatförbättring på över 47%. Och det är den bästa vinstmarginalen vi har gjort på 10 år. Och det ser bara känns ut att inte riktigt bra. Förlåt? Det känns inte riktigt bra alls, faktiskt. Proviva fruktdryck. Finns i 9 goda smaker. Parlamentet är ett program som har funnits hur länge som helst. Vad kallas det när man sprayar på väggar? Ja, du pratar om en vanlig kisspaus. Det röda och blå laget är tillbaka. Mer laddade än någonsin. Jag tar du din klocka jag vill och flytta på dig. Nu, Parlamentet volym 4 är en DVD fylld med det allra bästa från de senaste säsongerna. Hyr eller köp den hos Videotoppen, alltid nära dig. Missa inte våra övriga titlar från TV4. Finns som best price i din Videotoppen-butik. Sveriges bästa väder hittar du på tv4vädret.se. Ständigt uppdaterade 4-dagars prognoser för just din hemort och tusentals andra platser. Nu med snöläge till pisterna i Sverige och världen. Håll ständig koll på prognosen även i mobilen. tv4vädret.se, Sveriges bästa väder. Ni tittar på Kvällsöppet som ni säkert är medvetna om, som ikväll handlar om ungdomars allt mer avancerade sexvanor. Hanna här var inne på att det är bra att tjejerna får bejaka sin sexualitet. Eva, tycker du inte det?
Jo, på ett sätt tycker jag det. Men vad jag tycker är problematiskt det är att när ungdomar begår sexdebut så är de inte riktigt emotionellt mogna. Och det innebär att man kan lära sig fel koder och man kan lära sig att gå igång på fel känslor när man ska göra det. Mm. Det tar tid att kunna få hela känsloregistret innan man blir en som vuxen person. Och det är det som kan bli problemet tycker jag. Vi ska ta en kort titt på någonting som ska hjälpa de här förvirrade pojkarna och flickorna på vägen. Nämligen en bit ur sexualupplysning i skolorna så som den ser ut idag. Med tanke på all den här uppbyggnaden som hade varit under ett och ett halvt så var ju förväntningarna otroligt höga. Och då säger han också så där i praktiskt god anda så där så säger han: är du redo nu? Och det var jag ju verkligen efter all den här tiden. Så. Och jag ligger där och registrerar precis varenda rörelse och varenda intryck. Och sen blir det inget mer. Så stannar det där och han funkar ihop över mig och då är det klart. Och jag tänker, det här är allt som vi har byggt upp under hela den här tiden. Och jag klär på mig och så går jag hem. Så kan det se ut. Kommer applåder här. Jocke, du applåderar också. Du kände igen det, eller? Nej. Det var inte okej, Lennart. Be om ursäkt nu. Ja. Hur är sexualupplysningen i skolan? Finns det någon värd namnet? Jag tycker att det är mycket så att man ska veta allting innan man kommer till sexualupplysningen. Ja. Och det känns som att man, även fast man inte vet allting och lär sig mycket, så ska man ändå liksom klanka ner på den. Och det är mycket så att man ska vara så jävla cool och så. Så det, alltså, den är väl bra om man ger den en chans. Det är inte alla som gör det. Mm. Lägger sig mamma och pappa i er sexualitet? Nu vandrar micken där, ser jag. Nej, alltså, mina föräldrar var ganska... Alltså, det är normalt, det är någonting, men man pratar inte om det. Min pappa försökte lite så här... Ja, men, som ett brandbil kör in i ett garage. Ungefär så. Ja. Ja, det verkar ju gammaldags, kan man ju säga. Jag tror däremot att om föräldrarna lägger sig i mer, om personen inte är... känner sig liksom trygg med det, då är det bättre att låta bli. Skulle ni önska att de tog mod till sig och var med lite mer? Eller skulle det vara pinsamt? lägga sig, det beror väl på. Min mamma försöker hänga med i snacket faktiskt. Ja. Det var väl med den här... men trosorna skymmer ju inte ens håret liksom. Nej. Det tyckte min mamma var kul. Det var någon debatt om det i någon tidning. Så på så sätt lägger hon sig i, fast det är ju inte mer så jag bara, nej men, har du gjort den? Mm. Sådär. Andreas, jag tänkte vända blad lite. Du jobbar på en klinik som jobbar med sexmissbrukare. Ja, dysberoendekliniken. Sett i ljuset av det vi har varit inne på med förändrade vanor, ökad exponering för pornografi och allt sånt där. Hur ser det ut för er? På ungdomssidan? Ja, eller rent konkret. Vi är ganska nystartat och vi har ju märkt att det har ökat otroligt mycket. Mm. Alltså, nu har vi närmare 60 klienter och de får inte betalt. Det finns inget stöd att få ifrån landstinget till socialtjänsten. Och det är ett tvångsmässigt beteende? Absolut, det är som vilken drog som helst. Absolut, så är det. Och vi har tjejer som... är ner till 17 års ålder som har 256 kontakter. En hade 176 kontakter. Så att det är tack vare internet mycket också. Med de här MSM-kontakterna. Men är det någonting som de har drivits in i, menar du? Eller vad är skälet till att en sån tjej råkar så illa ut? För det får man ju ändå säga. Ja, det är ju hemskt. Men det handlar om att man har en relation till en upplevelse. Man litar inte på relationer till människor. Mm. Och sen så... ja, man objektifierar människor liksom. Mm. Och törs inte vara intim. Liksom. Litar mer på upplevelser än på människor. Mm.
Får jag bara ingripa där? Jag tänker så här att det du säger är ju, jag håller med i väldigt mycket av det du säger, att internet i sig, alltså det vill jag verkligen framhärda här så att det blir liksom en nyanserad diskussion. Internet i sig är ju liksom inget negativt, eller vi är inte teknikfientliga här, utan det är väl, har man den här problematiken eller den här skörheten med sig av olika anledningar från barndom och uppväxt, så kan ju internet med det enorma flöde av information och så faktiskt gör att de här ungdomarna, unga människorna, exponeras på ett sätt som gör att de far väldigt illa och hamnar hos er till slut. Absolut. I bästa fall hamnar de hos er. Ja. Alltså, det är, alltså, internet är ju inte boven, så att nej, säga. Nej, så är det. Man kan jämföra med krogen och en alkoholist. Alltså, det tillhandahåller, men det är inte så att det skapar missbruk. Men problemet som jag var inne på förut, det är att det finns brister. Det finns det alltid när man gör kartläggningar på den här typen av klienter, som jag jobbar med delvis i alla fall. Mm. Det finns brister under uppväxt, under tonåren, i intoningen av känslor. Det finns alltså, de har inte fått sina behov tillräckligt möta, och då lägger man sig själv på en entreprenad och säger jag vad jag vill med min kropp, och jag känner ändå ingenting, man stänger av känslorna. Så jag tycker att det är delvis ett samhällsproblem, ett vårdproblem och ett skolproblem som man skulle kunna jobba med känslor i skolan. Men jag tänkte på ljus. Mikaela, berätta vad du skrev som var lite centralt i din krönika. Ja, det som var centralt, eller det som jag avslutar min krönika med, att det finns faktiskt väldigt mycket positivt. Vi har fokuserat väldigt mycket på det negativa här nu, vilket är väldigt vanligt att man gör, för att den mesta statistiken kring det här med ungdomars sexualitet handlar ju om vilka problem de möter. Och det är ju när de har problem de kommer till er, inte när de är glada och nöjda med det. Men du skrev så här faktiskt, ordagrant, 80-talisterna knullar schysstare än någonsin. Ja, det skrev jag. Vilket ju är ett rakt språk. Ja, det är. Men det är fascinerande här då avslutningsvis, hur olika man kan se på den här ändå. Hanna, du svarar ju även på frågor som Linn och Eva gör. Ja, men därför måste jag fråga, om de hade frågat, är du rädd att få bajs på snoppen? Hade det varit skillnad? Eller var det just skit och kuk, alltså att det var så hårda ord? Nej, alltså de hårda orden, det är klart att det lät väldigt grovt så. Det tror jag det gör för vem som helst, även för de här ungdomarna tyckte ju själva det. Nej, jag tror att det är ett sånt ganska tufft språkbruk som ungdomar har. Mm. Så det var egentligen inte språkbruket i sig jag vände mig mot, utan det var väl både den här, vad ska jag säga, gränslösa... Ja, det förstår jag. Det här med, och där sitter den här tjejen... De talar om henne i tredje person. Som ett objekt. Alltså, det var något väldigt obehagligt. Hörrni, jag måste landa det här. Ni är så välkomna åter. En sista fråga till våra fem ungdomar från Vallentuna. Är ni nöjda med era sexuella erfarenheter so far? Ja. Ja. Absolut. Rent statistiskt. Det var härligt att höra. Tack för att ni kom hit, hörrni. Det gäller allihop. Och Alex är nöjd ut också. Ja. Fast det var någonting med att du skulle... Du kanske inte någonting. Blir fullt så nöjd när jag tar upp nästa ämne. Nej, det handlar om... Du skulle, precis, kör på. Det har nämligen kommit till min kännedom att du håller på att skicka ut massa mejl i mitt namn. Ja. Och jag kräver en förklaring. Ja, nej, men jag ska förklara. Så här är det. Det är en rätt lång historia, men jag ska göra den kort. Ja, du får göra den rätt kort. Först ber jag om ursäkt såklart. Det var dumt. Tanken var att det skulle skapa lite humor. Vi har en sån här humorsajt, 1000 apor som håller på att bygga upp. Och då har vi reggat tv4sverige.se. Registrerat då. Den domänen. Och då mejlar vi ut då från lennart.ekdal@tv4sverige.se. Alltså i ditt namn till folk. Och de fattar ju inte att det är jag, utan de tror att det är du då. Jag kan jag har exempel. Noterat att de inte har fattat det, kan jag berätta då. Jag har fått lite mejl från begravningsbyråer och fotbollsklubbar och annat. Ja, du har det. Okej. Jag får bara ge ett kort exempel så att du fattar att det är liksom, allting är all in good fun och sådär, Lennart. Här skriver då Lennart Ekdal till Leif Pagrotsky, om du vet vem det är. Ja, före kulturministern. Just det. Mm. Tja, Leif. Sitter och slöar till på jobbet, tar en paus, om man säger så. Har varit inne på YouTube hela förmiddagen. Vilken smältdegel. Kolla in den här länken till exempel, och så skickar du med en länk. En ganska barnslig länk faktiskt. Ha, ha, ha. Är det inte förbannat jävla roligt? Vilken är din roligaste YouTube-länk? Vad var det på den länken då? Det var en snubbe som sjöng, och så fick jag micken rakt upp i halsen, så han kvävdes och så ramlade han. Okej. Okay. Ja. Det var inte så kul. Men, ja. Nej. Och då svarade då
Pagliotti i tron om att det är du som har skrivit det här. Ja, då svarar han. Det är det som är så kul. Och då säger han, hej Lennart, det här är min bästa länk. Kanske något för dig också, vi är båda i branschen. Så kommer en rätt tråkig länk med två gubbar som bjäbbar. Sådär. Det var inte menat mot dig där. Nej, jag förstår. Och då svarar du, boring, väck mig när klippet är klart, hälsningar Lennart. Och där tar då den här mejlväxlingen slut. Han tycker inte att det verkar värt att skriva längre. Men om Pagrotsky då tittar på det här så då vet du vad som ligger bakom just den mejlväxlingen. Du har skrivit en del fler mejl också, kan jag säga. Ja, du får väl dra någon, om du nu får vara med i något mer program. Vi ska nu utvärdera det här som du förstår. Ja, det är klart. Ja. Men det känns hyggligt för dig. Ja, absolut, verkligen. Det var kul att vara här och vi kanske ses för nästa vecka. Vi kanske ses nästa vecka. Jag hoppas definitivt att vi ses nästa vecka. Tiden numera är 22:45 och onsdagarna är sändningsdagen. Tack för att ni tittade ikväll och glöm inte bort det där med tv4.se och var med. Det är inte så dumt faktiskt. Bye bye. Hej då. Konkurrensen hårdnar. Let's Dance, fredag klockan 8 i TV4. Det finns stunder man inte vill vara utan. Som när man hittar sitt drömboende. Tänk dig ett enplanshus med ljus interiör, hög grundstandard, frikostiga valmöjligheter och extremt låga driftskostnader. Byggt med hänsyn till miljön. Alldeles vid havet. Precis så är Berga Strandpark, ett enkelt och exklusivt boende. Med ett tryggt leende på läpparna. Bygg och bostad med tryggt leende på läpparna. Nu finns Mitt och Pippes äventyr på DVD för hela familjen. Alltså ett superhett erbjudande. Jonsson och Pippen på DVD nu. Precis här, en stor jädra flashscreen. HD. Okej, jag fixar det. Just nu 40 tums full HD LCD från Samsung endast 11 990 på Dustin.se. Hos Alekta har det